Ja, det känns som att vi socialdemokrater är på rätt väg och det är ett tydligt kvitto för det ledarskap som Stefan Löfven har visat som statsminister när regeringen har klarat av att prioritera att utveckla den svenska modellen, investeringar i välfärden genom fler poliser, skolan, sjukvården och också skapat ordning och reda i migrationspolitiken och tagit avgörande steg när det gäller att hålla ordning och reda. Men hur mycket drar ni nytta av att det är viss oreda i det andra politiska läget? Jag tror att ett politiskt parti kan aldrig förlita sig på att andra gör dåligt ifrån sig, utan det handlar nog alltid om att vi måste stå upp för vår egen politik. Och där vi har haft en socialdemokratiskt ledd regering under Stefan Löfvens ledarskap som har visat att vi kan styra i ett läge där det har varit tufft, att vi håller ordning och reda i migrationspolitiken. Vi prioriterar välfärden, för det var en av de viktigaste frågorna vi socialdemokraterna lyfte i valet. Och då handlar det om mer lärare i skolan. Det handlar om att korta köerna i sjukvården. Så vi måste alltid utvärderas mot den politik som vi för, inte vad andra inte gör. Men samtidigt så finns det ju en risk i såna här lägen att man så att säga blir nöjd och lutar sig tillbaka. Kan du se att det finns såna, eller kan du bli orolig för en sån situation uppstår? Jag kan se att vi är på rätt väg, samtidigt som jag alltid påminner våra egna om att vi får aldrig någonsin bli nöjda. Dels utifrån att medborgarna förväntar sig faktiskt mer av oss. Man förväntar sig mer av välfärden och man vill ställa högre krav på den sjukvården man möter eller på den barnen som vi släpper iväg den skolan som våra barn går till. Så att vi behöver fortsätta utveckla den svenska modellen och stå upp för en stark socialdemokrati. Ni har ju möjligen anledning att vara mer oroliga över er samarbetspartner som vacklar nära 4%-spärren. Vad betyder det för styrkeförhållandena er partier emellan att det ser ut på det sättet? Det är ju ingen hemlighet att Miljöpartiet har haft ett tufft år bakom sig samtidigt som man precis har avslutat en kongress och där man har tagit tydliga avstamp i att föra en verkligen offensiv miljö- och klimatpolitik, vilket jag verkligen tror är en bra och rätt riktning framåt. Och när det gäller samarbeten så handlar det alltid om att ja, men vi ska hjälpa varandra att bli bättre, och det är precis vad det regeringen gör. Titta på de miljö- och klimatsatsningar som gör. Titta det arbetet som faktiskt vi gör gemensamt för att driva utvecklingen i Sverige framåt. Det är ju intressant att du nämnde kongressen, för där tog de ju också tydliga avstamp för en konflikt med er om migrationsfrågan. Ser du att det är så att säga, om de driver den politiken som de drev igenom på kongressen så har ni ju en kollisionskurs i den frågan? Det är ingen hemlighet att vi socialdemokrater har en annan uppfattning. Stefan Löfven har varit ute och också sagt att det är inte den linjen som vi socialdemokrater har. Sen vart den där frågan landar, det blir ju en senare ställningstagande. Men för oss socialdemokrater är det viktigt att det ska vara ordning och reda i migrationspolitiken. Och idag har regeringen överenskommelser i hur vi ska hantera de här frågorna. Men ni har ingen överenskommelse vad ni ska göra när den tillfälliga lagen upphör att gälla. Och som sagt, här är ni ju uppenbart oeniga. Det är klart att det är vi som politiskt parti har tagit ett antal kongressbeslut som återstår att diskutera. Det Miljöpartiet har tagit beslut att diskutera. Men när det gäller frågan om migrationspolitiken så är det oerhört viktigt för oss socialdemokrater. Det ska vara ordning och reda. Det ska vara en realistisk migrationspolitik.